Wow, let's go, away. det har kommit en ny uppdatering till Lambeth 2 och det är en Halloween-uppdatering Ja, men så, som sagt, som sagt, nu så har alltså Halloween-uppdateringen för 2022 kommit här till Lambeth 2, äntligen alltså. Så de brukar ju inte vara lika stora som juluppdateringen när det kommer flera presenter och ibland så är det släder och nya yxor och sånt. Men den är fortfarande liksom rätt så nice liksom och sånt och ja, det ska bli roligt att kolla in på den. Så det vi ska göra först hörni är att jag ska visa er vad vi ska hämta. Nu är ju inte det här liksom samma utan det här liksom från förra året tror jag, men det har alltså kommit. Eh, nya såna här eh, pumper och sånt fast de är tydligen blåa ska de vara. Och förra året så kom det ju sen ni, även såna här godisar och sånt som man fick från såna där påsar som man kunde öppna upp. Eh, vad jag vet så har det inte kommit några såna eh, det här året men eh, ja, eh, vi kan helt enkelt kolla. Då har vi yxan högsta hugg och så ska vi ta och spana en bil. Sen under tänker vi även åka och köpa lite såna här Pumpa-lysen eller vad man nu ska kalla det. Vi kan göra det nu faktiskt. Vi kan kolla här först för att det finns några nya saker här. Det ser... Nej, det ser inte ut som det. Här har vi såna här och ja, det är såna här lysen liksom. Jag tror att de här bara finns liksom under halloween och sånt. Vi tänker att vi köper på oss några såna här då. Ah just det, man kan ju nu köpa allting på samma gång. Det har jag nästan glömt bort att man kan göra för att förut så kunde man ju inte göra det. Nu går jag och slänger ut lite saker på backen och sånt så att vi får bort det ifrån Från desken, Så där. Och sådär, nu behöver vi få in det i bilen också. What? Det är någon som har flippat sin bil här. Vänta, var den här när jag kom eller missade jag den helt och hållet? Ja ah, det kanske bara för att den var bak i här men... Ähm, ja, jag hoppas i alla fall att äh, att besättningen och sånt klarar sig. Men i alla fall det här ni som vill vill vara liksom. Det är här som de nya pumparna finns. Och de är alltså blåa här. 'Limited stock' står det. Jag ska bara kolla. För att ibland brukar det finnas någonting här uppe men det verkar inte göra det just nu. Okej, okay. det här är... Här har vi maskarna va? Japp, yep, det är inget nytt. Dynamit, okej. Okay. Men vad heter den då? Boreal Pumpkin och den kostar 800 alltså. Vänta, mm, vänta vad... Vad är det där för symboler? Ja, ingen aning, jag tror att det är beskrivningen faktiskt. Men jag vet inte riktigt vad det ska liksom betyda. Vi tar och köper liksom de här tre och så ska vi såklart köpa mycket mer för att de här pumporna, de ska vi stocka upp på liksom. ja, men då går vi och shoppar de här och så ska vi, alltså hörrni, jag tänker en ändå typ så här, Typ att vi köper för extremt, extremt mycket pengar. Jag tänker typ att vi köper Alltså så mycket, så mycket som vi bara orkar med liksom. lite liten liksom sån här... Eh, shoppingdesk shopping här va, men det, De säljer ju inte så mycket så det är, det är väl lugnt. Mer pumper ska vi ha, mycket, mycket, mycket mer. Ge mig alla pumper du har bara. Sen nu så finns det ju även massvis liksom, eller ja, massvis vet jag inte men det finns i alla fall en elektronikaffär på andra sidan om man åker över med båten. Jag tror inte att det har kommit några saker där men... Ja, inte i alla fall vad jag har läst. Så jag tror att det ska liksom vara lugnt där. Men Men är som sagt skriv gärna i kommentarerna i fall att det är någonting som jag missar. Jag tror nämligen inte att jag gör det utan jag tror liksom att det liksom här liksom är... Det här är... Det är... Det är uppdateringen. Oh my god, det börjar verkligen bli mycket på släpet här nu. Men alltså vi har ju liksom, alltså inte för att skryta men vi har ju 2,4 miljoner liksom. Så ja, alltså vi kan ju köpa extremt mycket va. Utan att det kommer märkas någonting på jättelänge. För att de är jättebilliga också. Ut genom fönstret mer, ut genom fönstret mer Då får vi komma tillbaka sen någon annan gång. Kanske hämta lite mer pumper och så va. Oki då åker vi tillbaka. Vi har väldigt mycket pumper här. Men jag kommer tillbaka. Bobs käk, jag tror att personen heter Bob eller någonting En till sak som är ny med uppdateringen här men som är ganska rar att hitta, det är ju Spook Tree eller SpookWood eller vad man nu ska säga. Det är typ såhär, ja, jag är inte så säker på men jag tror att det typ är typ ett svart träd va. Och så ser det typ jättekult ut på insidan och sånt. Det kan man hitta men det ska vara väldigt svårt att hitta det liksom och, och alltså det finns inte ens i i alla såhär servrar. Uh, Okej, okay, nu har bron åkt upp. Vi har varit här så himla länge. Okej, okay, vi köper för hundra. Det är bra. Alltså egentligen, värsta scammet då att se så att vi kan göra så här. utan att välta omkull allting så att inte allt åker ner i vattnet. Men det ska gå bra, sådär. Och så kör vi sen sådär. Och nu är ju frågan om är vart jag vill stoppa allting för att jag vill liksom hålla allting säkert för det finns väldigt mycket griefies i spelet här. Jag har ju mina saker här, alltså alla presenter och sånt. Men jag har ju sen är. varför öppnas inte... Hallå? Jaha, uh, jag får inte komma in där då. Men också öppnas den upp nu när jag går runt. Men jo hörni, jag har alla andra mina halloween-saker här under liksom. Som är ganska säkert liksom. Det är massa Candy Corn Access, en grön pumpa. Jag tror att den är ganska sällsynt liksom. En annan typ av pumpa där tror jag det är. Um, ja men massa olika saker. Här har jag såna godispåsar också. Men uh, ja tills vidare under så kan vi i alla fall ta och stoppa in det hit tänker jag. Så vi tar och backar in bilen och så att det blir närmare. Och så kan vi ta och stoppa pumporna här i det här hörnet. Det här är liksom mitt garage, ska det sen bli. Uh, men uh, ja, jag har det nu som ett lag liksom tills vidare medan jag bygger mitt hus här för att jag vill inte stoppa alla saker liksom ute i det öppna just nu, vi kan ta öppna upp den här nu också faktiskt, så att vi kan se hur den liksom ser ut. Och eh, den ser ut så här det är en blå, en blå pumpa liksom. Och att den där laggar, alltså okej vi tar bara och stoppar den. Sådär, nice. Och så den är så bra. Men nu är det här sakerna, jag vill ta och stoppa dem, vi kanske kan, ja men vi kan ta och stoppa de här på väggen liksom, vi tar och eh, öppnar upp den. Ska vi prova liksom och se hur den fungerar? Då stoppar jag den liksom, ja men sådär bara egentligen. Behöver man sladdar för det här man tror? Det tror jag nämligen hörni, att vi gör så, men här har vi ju en sån här lever som vi kan ta. Där och sen sådär så jag tror inte vi behöver någon sladd riktigt. Way! <laughs> Let's go, det fungerar hörni. Man behöver alltså ingen sladd för det. Okej, okay, jag antar typ att det här där uppe är en sladd i sig. Och sen att de går ner i, i varje pumpa så här. men den här lyser orange. Ska vi prova och se ifall att de lyser olika färger? Så där under Den här lyser en annan färg. Den här lyser lila. Eller blått. Okej, okay, coolt. Då står vi den här här. Då kommer jag ihåg att det där är blå. Så det är alltså random färger alltså. Vi provar den här nu. Och den här lyser så mycket som eh, orange också. Så orange, orange, blått. Och så har vi en kvar att prova. Jag hoppas nämligen typ att den här kommer lysa kanske grönt till Men jag vet inte. Det kanske bara är de här färgerna. Och... Oh, den syns av. Slår vi på den. Och den här lyser också... Oh, nej vänta nu Blått och... vänta, ah oh, de kanske lyser... färger. Ja, oh, jag undrar men det här är ju riktigt coolt kan man väl ändå säga liksom. Tyvärr så har jag inte riktigt ett helt hus än. Eh, då kanske det inte blir lika roligt för mig att dekorera men... Eh, snart så när snart så. Men sådär hörni, detta var allt för dagens video när vi checkat in halloween uppdateringen i Lambatecon 2. Ta även av Köping 3 hörni, den finns bara tillgänglig nu under oktober.